Fem steg till medkänsla Medkänsla är en viktig egenskap som gör att vi kan få kontakt med andra på en djupare nivå och visa förståelse och empati för deras erfarenheter. I det här svaret kommer jag att beskriva fem praktiska steg som kan hjälpa till att odla medkänsla i våra liv. 1. Bygga självmedkänsla Medkänsla börjar inifrån. Det är viktigt att utveckla självmedkänsla innan den utvidgas till andra. Behandla dig själv med vänlighet, förståelse och förlåtelse. Bekräfta din egen smärta, kamp och brister utan dem. När vi är medkännande mot oss själva skapar vi en grund för att utöka samma medkänsla till andra. 2. Öva aktivt lyssnande. Lyssnande är en viktig aspekt av medkänsla. Delta i aktivt lyssnande genom att ge din odelade uppmärksamhet åt en person som talar. Visa genuint intresse och empati och undvik att avbryta eller döma. Låt personen uttrycka sina tankar och känslor fritt och validera sina upplevelser. Att reflektera tillbaka vad du har hört kan också bidra till att skapa en djupare anslutning och förståelse. 3. Främja empati genom perspektivtagande Empati är förmågan att förstå och dela en annan persons känslor. För att odla empati, öva perspektivtagande. Försök att se världen genom någon annans ögon med tanke på deras unika upplevelser, utmaningar och känslor. Detta kan göras genom att delta i öppensinnade samtal, läsa olika perspektiv eller delta i aktiviteter som utsätter dig för olika kulturer och livsstilar. 4. Delta i handlingar av vänlighet. Medkänsla är inte bara en känsla, det handlar också om att vidta åtgärder. Engagera sig i handlingar av vänlighet mot andra, varken stora eller små. Enkla gester som att erbjuda hjälp, uttrycka tacksamhet eller låna ut ett lyssnande öra kan göra en betydande skillnad i någons liv. Leta efter möjligheter att vara till tjänst för andra och öva slumpmässiga handlingar av vänlighet regelbundet. 5. Skapa mindfullness och icke-dom. Mindfullness tillåter oss att vara närvarande i ögonblicket och odla medvetenhet om våra tankar, känslor och handlingar. Genom att öva mindfullness kan vi observera våra bedömningar och fördomar mot andra och utmana dem. Att odla icke-dom mot andra hjälper oss att närma oss situationer med ett öppet sinne och undvika förutfattade meningar eller fördomar. Detta gör att vi kan se mänskligheten i andra och odla medkänsla. Sammanfattningsvis är medkänsla en grundläggande aspekt av våra interaktioner med andra. Genom att följa dessa fem stegodla självmedkänsla, öva aktivt lyssnande, främja empati genom perspektivtagande, engagera sig i vänliga handlingar och odla mindfullness och icke dem kan vi utveckla en medkännande tankegång och skapa en mer empatisk och förståelig värld. Tack för att ni har tittat på den här videon! Vi ses i nästa videon!